Det här är CM70 Ergo. Den gör montage av gips och annat skivmaterial betydligt smidigare. För att börja använda Ergo fäller du fram bärarmarna som här är i transportläge. Lägg sedan i oket och se till att det inre röret är i sitt nedersta läge. Sen tar du tag i greppen och viker neråt. Bärarmarna har två längdlägen. Ett för 900 och ett för 1200 mm breda skivor. Gasfjädrar på baksidan hjälper dig att lyfta upp skivan i position för att hissa uppåt. Själva ergotillsatsen stannar sedan kvar när du hissar upp för att undvika extra last och för att inte ha bärarmar i vägen när skivan skruvas fast i taket. Som alla våra hissar är CM70 Ergo utrustad med en säkerhetsspärr. De fem hjulen är kullagrade och två av dem är bromsbara. Den vridbara bussningen i foten gör det mycket lätt att positionera gipsskivan eller annat material i taket. När oket hissas ner igen dockar det in i ergon och du kan lasta nästa skiva. Till våra skivhissar finns ett brett utbud av tillbehör för de flesta behov. Besök vår hemsida för mer information om alla våra produkter.